Om du har studerande att skapa videomaterial, hur bedömer du det materialet då? Vad är en bra video och vad är en mindre bra video? Hur ska vi tänka där? Det här är frågor vi ska fundera på i den här filmen. Mitt namn är John Henriksson, jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Vi har haft en hel del fortbildningar för grundskolelärare som jag nämnde tror jag i den första videon också, där vi har just tangerat multimedia i undervisningen. Och en av de centrala temana vi har diskuterat är just bedömningen av multimodalt material. Vi är ganska kunniga på att bedöma textmaterial. Det här är någonting som vi har i vår tradition och vi har det i vår verksamhetskultur. Det här är någonting vi kan. Men hur funkar det när vi ska bedöma en video? Eller en podcast? Eller en ljudinspelning? Vad kan vi ta med oss och vad måste vi tänka till om? Det här är sådana frågor vi ska fundera på nu. För det första, om vi börjar med själva lärprocessen. Att skapa en film är en lärprocess. Det är inte som så att den bara dyker upp någonstans, utan det är en process att skapa den här filmen. Lite som de här videorna har förklarat här tidigare. Om vi börjar i första skedet i processen, så det första du måste göra är förklara vad du förväntar dig av dina studerande. Vad definierar du som en bra video? Hur mycket tid förväntar du dig att det ska ta för dem att göra den här videon? Vilka steg förväntar du dig att de ska göra för att nå resultatet? Och hur stakar vi fram processen helt enkelt? Det kan handla om att ge exempel från tidigare år eller andra videor som finns tillgängliga. Att det här skulle vara en bra video, titta på den. Det kan också handla om att förklara helt enkelt målen och stolpa ut målen väldigt på detaljnivå, alltså lärandemålen. Att det här är det som ni ska jobba med. Men huvudsaken är att förväntningarna ska vara glasklara och att ni är på samma karta, både du och studerande. Så att alla är överens om att det här är det vi ska göra. Det är liksom första steget. Sen handlar det om vilka steg du lägger in i processen. Som ni märkte så videoprocessen kanske inleds med att man gör ett manus. Då skulle jag staka upp någonstans i processen ett tillfälle där inför vilket studerande har läst på om att skapa manus eller där studerande åtminstone förväntas göra ett utkast på sitt manus. Men på det där tillfället ska de få möjlighet att diskutera med varandra, presentera sitt manus åt en grupp andra studerande och de får ge feedback och kamratrespons och tillsammans diskutera vad de har stött på för frågor. Sen kan det hända att den där gruppen har några större frågor som de vill ta upp till en allmän diskussion. Men ni vet, helt vanlig kamratrespons och nappa tag i frågor diskussioner som dyker upp. Sådana här tillfällen skulle jag baka in för manuset, men jag skulle också baka in det för liksom kameravinklar och ljussättning, allt det där, den där tekniska aspekten. Konkret så skulle jag be studerande att samla in material. Gå och testa, det behöver inte bli den färdiga produkten, men gå och testa och spela in en inspelning där du tänker att du skulle kunna stå. Så att du får testa miljön, testa ljuset, testa ljudet. Kör lite olika kameravinklar, ta med dem där till en övning. Och här sitter vi och diskuterar och jämför. Och helt enkelt igen i smågrupper, visa på telefonen, så här tänker jag, kommentera gärna. 2 stars and a wish eller någon motsvarande kommentarsmetod så att vi får igång en diskussion. De lär sig av varandra och potentiella stora frågeställningar dyker upp. Så manus är en sån här nyckelfas. Det här liksom planeringsfasen med just kameravinklar som det är en annan nyckelfas. Sen till tredje, man skulle kunna baka in en sån också under redigeringen någonstans. Att när studerande förväntas redigera sin video, ungefär i den fasen innan de klickar på export, att man då skulle baka in någon form av kamratrespons skulle också vara nyttigt. För det är väldigt bra när man redigerar att man har någon som kastar ett extra öga på det och hamnar och tittar igenom den där filmen och framförallt letar efter den där röda tråden och tempo och sådana här saker. Det kan vara bra att ha ett par extra ögon under den processen också. Så eventuellt då en tredje kamratrespons där. Innan sen studerande skickar in det slutliga resultatet. Hela min poäng här med den här formativa delen i mitten är det att det ska inte vara en överraskning för studerande vad de får för resultat i slutändan. Varken för det ska inte heller vara en överraskning för dig. Ni ska båda två ha en ganska bra aning om vad som komma skall. Och den här känslan den kommer bara från att man har presenterat
och diskutera de här sakerna under processens gång. Det är då man hinner korrigera sådana här saker. Det är då man hinner reagera på saker och ting. I slutändan kommer du ändå att hamna och göra en summativ bedömning, gissar jag, på de här videorna. Och då betyder det att du måste utgå från det här materialet du skapar från början. Till exempel den här matrisen, eller checklistan, eller vad det nu må vara. Men det där huvudpoängen, det som du måste ta beslut om, är värdesätter du innehållet, alltså det som studerande säger, eller tekniskt utförande. Är de jämlika, eller är det någon som väger tyngre? Troligtvis så kanske innehållet är det som väger tyngre. Och då måste du låta det synas i din bedömning på något sätt. Och förklara det från början och studerande att det är innehållet som ligger i fokus i det fallet. I ett annat tema kanske tekniska utförande har med fokus. Men det här måste du alltså bestämma. För det här ligger den där vägningsaspekten. Sen vad gäller till innehållet så då kommer vi till konkreta frågor som sånt att är det liksom rätt innehåll som tas upp? Är det ett logiskt tema? Följer det en röd tråd? Ni vet, samma saker som vi bedömer när det kommer till en textredovisning. Det är inte något konstigare där. Tekniskt utförande däremot, då kan man välja att kolla just på klipptempo, redigeringar, grafik, kameravinklar, ljussättning och andra sådana aspekter som har med till tekniken att göra. Men det är alltså upp till dig huruvida du värderar dem överhuvudtaget och då är vilken nivå, hur du väger upp de här två aspekterna. En sista fråga som du kanske måste fundera på är att har studerande möjlighet att revidera sin inlämning? Videon är på det sättet ett färdigt format, samma gäller poddar. När man väl har exporterat det så känner man sig ganska färdig med det. Men om studerande mot förmodan märker att de vill lägga till någonting, spela om ett klipp eller fixa till någonting i redigeringen, är det okej att lämna in en reviderad version? Och hur funkar det med deadlines och så vidare? Det är en sån grej som kan löna sig att tänka på redan från början. Det var en kort genomgång av av olika aspekter av bedömningen gällande studerandes videomaterial. Jag hoppas det var nyttigt, jag hoppas jag gav dig lite tankeställare. Och har du kommentarer, synpunkter på det här eller resten av hela videohelheten så är det bara att ta kontakt. Du hittar mina kontaktuppgifter här nedanför. Stort tack för min del!